Att kunna ställa bra frågor är en viktig tillgång och intresset för hur naturen fungerar har lett till många stora upptäckter. I alla NO-ämnen tränar du på att formulera frågor för att kunna genomföra systematiska undersökningar. För att bedöma kvaliteten på ditt skolarbete och berätta vad du kan utveckla utgår din lärare alltid från kunskapskraven. I kunskapskraven för alla NO-ämnen i årskurs 9 står det bland annat att eleven kan formulera enkla frågeställningar och planeringar som det går att arbeta systematiskt utifrån. När du ska genomföra en systematisk undersökning gäller det att göra en planering. Identifiera en variabel som du förändrar. Vanliga variabler är till exempel mängd, temperatur, tid eller tryck. Det är viktigt att bara förändra en variabel i taget allt annat ska vara lika, det vill säga konstant. Här kommer ett exempel. Det är en isfläck precis utanför entrén. Någon kan ju halka. isfläck Ja, vi måste ta bort den där isfläcken så fort som möjligt. Tror ni att det finns något här i kemisalen som kan få isen att smälta snabbt? Skulle man kunna ta salt? Vägar saltas ju på vintern. Men det kanske är något specialsalt. Funkar det med vanligt bordsalt? Ja, det kan ni ju undersöka. Hur skulle du formulera den frågan så att det går att göra en systematisk undersökning utifrån den? Vad händer om vi häller salt på is? Ja, Då undersöker ni om isen smälter eller inte. Men ingenting om hur snabbt det går. Hur snabbt smälter is om vi tillsätter salt? Hur mycket salt ska ni tillsätta, då? Det vet jag inte. Men det är det vi vill undersöka. Jaha, då blir den undersökningsbara frågan. Ju. Hur påverkar mängden salt hur snabbt isen smälter? Ja, Den frågan funkar ju! och Då blir mängden salt en variabel. Har ni kanske en hypotes? Ja, min hypotes är att isen smälter snabbare ju mer salt vi tillsätter. Så vi behöver mäta hur mycket vatten som blir under en viss tid. Jag förstår. Och Hur ska ni mäta det? Nu måste ni göra en planering för undersökningen. Vi ska ta två pappersmuggar och göra hål i botten på dem. Sedan fyller vi båda med en deciliter krossad is och ställer dem i varsin lite större glasbägare. Vi ska hälla på en tesked salt i den ena och blanda om med en glasstav. I den andra häller vi på tre teskedar salt och rör om. Eftersom vi ska undersöka hur snabbt isen smälter måste vi ta tid. Med hjälp av en linjal ska vi mäta vattennivån som bildas mellan pappmuggen och glasbägaren och dokumentera hur mycket som smälter. Jaha, så ni ska mäta med jämna mellanrum och använda tidsintervaller? Precis. Vi tänkte dokumentera resultaten, alltså våra mätvärden, i en tabell. Vi tänker använda timen på min telefon. Var tredje minut ska vi mäta vattennivån i båda bägarna med hjälp av linjalen. Vi kan ju skapa ett diagram också för att visa resultaten ännu tydligare. Spännande! Och om er hypotes verkar stämma hur kan ni veta att det som hände inte bara var en engångsföreteelse? Sant. Vi måste göra om undersökningen för att vara helt säkra. Okej. Okay. Vi kommer att genomföra samma undersökning två gånger. Jag skriver in det i planeringen. Okej. Okay. Nu lämnar vi eleverna och undersökningen. Tricket med bra frågor i ännu NO är att formulera dem så att det går att undersöka. Det gör till exempel frågor som går att besvara med hjälp av att mäta eller observera förändringar Frågor som börjar med varför är svårare att besvara med bara undersökningar. Då behövs det mer teori. Vidare ska en systematisk undersökning mäta en variabel i taget och ha en plan för hur mätdata ska samlas in. I just det här exemplet var det mängden salt som undersöktes. Allt annat, till exempel mängden is, omgivningens temperatur isbitarnas storlek och omrörningsfrekvens hölls konstant. På det hela taget har eleverna en hög kvalitet på sin planering. Frågeställningen undersöks genom att observera och mäta resultatet av att förändra mängden salt. Eleverna planerar även att försöket upprepas och hur undersökningen ska dokumenteras. Undersökningen kommer att visa att mängden salt påverkar hur snabbt isen smälter. Och det händer faktiskt mer saker när salt och is blandas. Du skulle till exempel kunna mäta temperaturen Ja, En undersökning ger oftast nya frågor att undersöka och det finns alltid mer att lära sig.